Kan vi inte ta hissen? Säkert. Nu kom då. Vill du ut igen? Inte? Nej. Okej. Nu ska vi ta hissen då. Okej. Gör vi det. Tyckte det var roligt att vara ute? Hur kul tyckte du det var? Va? Nej. Ja, men det där ska du inte börja röra. Du är duktig. Var det kul att vara ute? Okej. Ska vi göra det igen imorgon? Vad säger du? Tycker du det? Okej, då gör vi det. Nu är hissen här, Tiger. Ska vi gå med den? Tyckte du det var så roligt att vara ute? Va? Nej, det är lika bra att gå in. Du är jätteduktig. Vi gör det. Ska jag gå först? Kom då. Tiger. Vad händer? Aha. Börjar du känna igen dig nu? Se om vi hittar hem. Nej, det är fel dörr. Vi tar denna, va? Kom då.